Fredagar har blivit synonymt med sura börser, men det svenska VM-hoppet lever. Snart är det helg och vi har 2 toppengäster i studion. Varmt välkomna till Börslunch. Det är fredag den 27 mars och Stockholmsbörsen är ner ungefär 1%. Här i studion har vi Skandias allokeringschef Maria Kundos och Robin Berglund från Redeye. Varmt välkomna. Tackar. Veckans sista handelsdag. Marknaden vill inte sitta på risk. Men det kanske inte är så enkelt just idag. Nej, precis. Nej, men det har ju inte kommit några bra nyheter egentligen här nu. Även om man kanske Trump ville liksom ge någonting gott när han sa att men vi förlänger den här pausen utav att attackera då energianläggningar i Iran. Men samtidigt kom det uppgifter om att man nu skickar ännu fler då militärer till den här regionen. Så att det är dubbla budskap hela tiden därifrån. Och så som man har reagerat på det här nu, oljepriset tar ju ingen paus utan fortsätter klättra uppåt. Börserna går ner och räntorna går fortsatt upp. Och nu är det ju den amerikanska 10-årsräntan. Jag tror vi börjar närma oss smärtgränsen för Trump där. Han kommer nog försöka göra nya uttalanden för att liksom förhindra att den fortsätter att stiga. Ja, men marknaden tror inte riktigt på Trump längre. Nej. Han har pratat om att det skulle bli ett kortvarigt, men det har blivit nu över en månad och nu tror marknaden att det kommer fortlöpa. Sen kan vi addera ytterligare till dagens sura börs i att Kina har trappat upp lite handelskrig, i alla fall handelsutkämpningar med USA som också påverkar. Så att det känns som att det är en ganska härlig cocktail där ute som påverkar börsen. Precis. Ja. Och kriget, mycket fokus, oljepriset uppe på drygt $109 fatet. Oron handlar ju jättemycket om inflationen nu snarare än om tillväxten. Precis. Och man kan ju säga att man har ju också handlat liksom upp vad man tror om centralbankernas agerande här nu. Så nu är det väl prissatt 3 höjningar från ECB, 2 höjningar från Riksbanken och kanske någon höjning ifrån Fed också. Så att det här är ju helt nytt på 4 veckor. Och vi har ju också fått kraftigt stigande korta marknadsräntor överallt. Så att det är helt klart så att marknaden har koncentrerat sig på det här inflationshotet och känner att det är väldigt läskigt. Medans jag tycker att aktier egentligen skulle man kunna, om man var riktigt orolig för tillväxten här, så skulle man ha handlat ner aktier ännu mer. Ja, men jag tror att också, även om inflation så liksom det är det största orosmålet just nu, men blir det en verklighet, det vill säga en ganska ökad inflation, så kommer det påverka konsumenter i allra högsta grad, inte bara vid bensinpumpen utan från i alla varor. Och vad sa man inför 2026? Jo, det är konsumenter som ska driva tillväxten. Så jag tror att man missar lite där, det vill säga blir det här utdraget, vid högre inflation, då tror jag nog att aktier och tillväxt kommer pressas också. Absolut. Navigera som allokeringschef i ett läge där det känns som att oljepriset styr exakt allt, Maria. Ja, nej men det är ju, här får man ju vara ödmjuk, det är inte helt enkelt kan jag säga. Och det är ju inte helt enkelt heller att följa med. Liksom, nu har ju marknaden handlat väldigt mycket på rubriker hela tiden och utspel ifrån Vita huset och också vad Iran har kommit med för svar. Men från Vita huset kommer det också ett överflöd av liksom budskap som ofta är ganska motsägelsefulla. Så att det är nog en strategi från dem att liksom överösa marknaden med alla möjliga typer av budskap då, så att jag tror inte jag är den enda som är liksom förvirrad över vad de egentligen vill. Faktiskt. Och är man liksom privatinvesterare och lite kortsiktigt orienterad, då ska man nästan följa Trump och tro så eller bara kolla på vad han kommunicerar, för det kommer alldeles att påverka marknaden här och nu. Så jag tror att man kan handla lite på vad han säger, vilka utspel han agerar. Men precis på slutet här nu så tror jag att då har man det senaste utspelen här från honom har ju inte riktigt fått den effekten som jag tror att han skulle vilja att det fick. Nej, det är för att, som du säger, det blir lite överflöd. Han har ju kommunicerat alldeles för mycket så folk börjar nästan inte ens titta på det. Men det är klart att någonstans så har han ändå någon form av dignitet i vissa saker han säger som kommer påverka marknaden. Och den här smärtgränsen som du pratar om vi ser att den amerikanska långräntan börjar sticka lite. Hur tror du att han resonerar där? Om du pratar lite mer om smärtgränsen. Ja, men jag tror jag tror ju att
om vi går tillbaka till exempel till förra året när han kom med sitt tullkaos. Då var det ju så att han pausade ju tullarna. Det var ju när den amerikanska 10-årsräntan steg, rörde sig närmare 4,50 kanske. Och det är ju där vi är nu också. Och det är ju där... Den nådde nästan dit när han sa att okej, nu pausar vi det här när vi ger 5 dagars uppehåll i att attackera de här energianläggningarna. Och nu går han ut igen och säger att vi förlänger det till 10 dagar. Han är väldigt oroad för ränteuppgången i USA. Han har ju vunnit valet på att det ska vara hans affordability plan. Det ska vara det ska gå att leva till rimliga kostnader i USA. Stigande räntor, stigande oljepris och nu då kanske ökad inflation. Det är inte... så var väl inte tanken. Nej. Så att jag tror att det är räntorna som kommer att hålla honom. Det är räntemarknaden som håller honom i schack. Det brukar vara så. Och delvis då mycket, eller brukar ske grejer på helgen. Det också. Precis, det också. Kommer alltid med någonting under när marknaderna är stängda så att folk ska kunna kanske, inte vet jag, fundera över vad de egentligen har sagt. Men det är svårt att dra särskilt skarpa slutsatser när det kommer så mycket otydliga signaler. Och Robin, de bolag som du är i kontakt med, hur agerar de i det här väldigt svåra läget? Ja, men det beror på lite på bolagsstorlek. De här mindre bolag som vi pratar med som är ganska domestika, de berör sig inte på riktigt samma sätt och behöver inte hantera den här frågan. Men det är klart att större bolag behöver hantera den här frågan och man är väl, det man kan slå fast vid är att man är försiktig är väl termen. Att man är lite försiktig med vad kommer härnäst, prognoser, guidance framledes. Så att det är väl det jag skulle säga, att hur bolag kommunicerar. Ja, det blir väldigt spännande nu kommande rapportsäsongen om när siffrorna känns gamla och guidningen blir A och O. Ja, och det sa vi även i Q4. Då tyckte man att Q4 ska bli så otroligt spännande. Inte bara att det summerar hela året, men framförallt guidance framåt. Det var tillväxt 2026 ska komma och hela den biten. Och nu står man någonstans igen. Men nu vill vi se Q1, hur påverkas man av det här kriget istället. Man tyckte man hade kunnat hoppat det, men Trump vill hela tiden ha finger med i det här börsspelet. Vi ska prata mer om det senare, men det händer grejer på Stockholmsbörsen också. Och vi har AstraZeneca i topp på storbolagsindex efter en lyckad läkemedelsstudie för tungvrickaren Tozorakimab som används mot lungsjukdomar då. Och sen har vi även att Yubico återhämtar sig något och stiger 3% efter gårdagens jätteras och vinstvarning. Och jag kan också tipsa om lite helgläsning då EFNs reporter Pontus Amime Johansson har träffat Yubicos ordförande Patrik Tigersköld för en längre intervju som går att läsa på efn.se. Och sen händer ju lite grejer på AI-fronten också, eller hur Nika? Det gör det väl i och för sig alltid. Men Anthropic har vunnit en rond mot Pentagon. Det är en domare som har gett bolaget rätt i sin stämning mot Donald Trump och direktiven att alla myndigheter skulle sluta använda Anthropic. I och med domarens beslut så kan alltså verktygen, däribland Claude, användas tills att den här stämningen är helt avgjord. Kriget fick ju marknaden att glömma bort AI-hotet, eller i alla fall lägga det någonstans i bakhuvudet. För nu går vi in, imorgon så har det gått 4 veckor. Riskaptiten följer ju egentligen redan innan på grund av AI-hotet. Delvis. Ja, men delvis, precis. Ja, men vi kunde ändå se, vi mäter riskaptit på 40 olika, kan man säga, indikatorer på massa olika marknader inom valuta, räntor, råvaror, inom aktier och så vidare. Och man kunde säga att det surnade till, inte surnade, det var inga farliga nivåer, men gick ner lite grann här även innan. Och det var ju både oro för de här mjukvarubolagen, det var oro från AI-hot mot alla möjliga sektorer, kanske logistik, finansiella bolag och så vidare. Det var lite dåliga nyheter faktiskt ifrån den privata kreditmarknaden. Så att det här är ju ingenting heller som har lösts i och med de senaste 4 veckorna. Men det har ju hamnat helt klart
varit i skymundan, men det ligger väl där och pyr liksom i bakgrunden. Ja, jag tror också att man har ju prisat in att 2020 att Fed ska köra räntesänkningar, och det här var innan kriget bröt ut, så var man fortfarande lite osäker på huruvida det ska in. Så jag tror det kan spela in i riskaptiten också, att man trodde att det inte kommer komma några räntesänkningar. Men om vi då ändå tänker att många av de nedgångarna man såg, framförallt kanske bolagsspecifikt, var ju i SaaS-bolagen. Och Robin, hur ska man se på värderingarna här? Om vi tittar på Sverige. Ja, men exakt. Nej, men som du säger, dels var det ju på grund av AI-hotet som drog ner den här sektorn ganska radikalt. Och ser vi till, liksom, aktiekursen har ju pressats, och jag tycker väl någonstans mer att det är liksom aktierna som har pressats än fundamenta i bolagen. Och där ser vi också ganska tydliga skillnader i diverse SaaS-bolag. Och vad den här liksom grafen illustrerar är att om vi tittar på det orangea strecket mitt i grafen, så innebär det alltså den organiska tillväxten. Och vi ser att 2025 så normaliserades den eller stabiliserades den under 2025 till omkring 7-8%. Under 23-24 så var den kring 15%. Så att sales har kommit ner, men vi kan se att EBITDA capex har ändå studsat upp lite, så det påvisar väl någonstans om att bolagen har jobbat på kostnadssidan och blivit lite mer lönsamma där ute. Jag tror att det kommer att vara selektiv återhämtning bland de här bolagen. Det tror jag man som investerare ska tänka. Ja, men exakt. Är det någonting som har blivit för billigt? Ja, det finns flera bolag ute i min mening som jag tycker. Vi har bland annat Lime och Vitec, två bolag som är ner 30% i år. Lönsamma, bra bolag, stabila kunder. Lime sitter på kund-CRM, sitter liksom djupt rotat i kundernas kärnverksamhet. Vitec som har många liksom vertikala nischer, djup domänkunskap, och på den här grafen ser vi även dem till vänster, det vill säga de har ganska hög EBITDA capex-marginal, kring 25% i genomsnitt då. Men vi ser helt enkelt att det är närmare hälften som inte är liksom EBITDA capex lönsamma, så att det finns många bolag som har det tufft där ute. Och SaaS var ju riktigt så att darlings under 2021 och 2020-2022 skulle jag kunna säga, det tidsspannet. Då var det okej att det inte var lönsamt, för tillväxten fanns där. Men nu när inte tillväxten finns där och inte heller lönsamheten, då ska man nog vara lite försiktig som investerare. Maria, hur tänker du på liksom tillväxtbolag och lönsamhet? Ja, nej men alltså när jag tänker, det är så jätteintressant att lyssna på dig, och jag tänker på just de här svenska liksom, bolagen, och för mig är det så här, jag måste försöka få någon liten hint om var ska egentligen tillväxten i Sverige ta vägen, med hjälp av att titta på liksom väldigt liksom bolagsspecifika nyheter kanske, men att försöka få ihop det till någon helhet. Men, nej, men jag skulle säga att för mig den här oron för SaaS-bolagen, det är mer, då är jag är liksom mer orolig kanske för hur mycket krediter som finns i liksom privata kreditfonder till den typen av bolag, kanske framförallt i USA då, och hur mycket det finns på den privata aktiemarknaden, alltså inom private credit eller inom private equity, med exponering emot den här typen av bolag, eftersom det var så himla hett 21-22. Och frågan är ju nu, hur lönsamma är de bolagen? Och kommer de bolagen gå att sälja? Lönsamhet är en sak såklart, men sen har ju mycket av snacket också handlat, vi fick den här Citrin-rapporten som skakade marknaden på Substack, om liksom, kommer de här bolagen finnas kvar överhuvudtaget, och hur förhåller sig marknaden till den? Ja, men generellt bland SaaS-bolag, om vi tittade på churn, så låg den på ungefär 5-7%. Och det är en helt okej siffra. Och då tittar vi brett på alla de här bolagen, oaktat om det var olönsamt eller om det var väldigt lönsamt. Så jag tycker churnen är fortfarande ganska låg. Så jag tror ändå att så här, bolag kommer att finnas där. Men de har haft svårt med tillväxt, man har svårt med upsell, man har svårt med prisjusteringar till följd av, ja, men som du säger, det har varit en tung konjunktur där ute. Det är svårt att höja priserna ut mot kund. Så jag tror inte att det finns någon liksom, jätterisk bland de här nordiska bolagen som jag tittade på i alla fall, som vi har med i vår rapport, att de inte kommer finnas kvar. Men däremot så är det många där ute som har det svårt i termer av att lyckas med sales. Och apropå tillväxt, så har ju du också tittat lite på IT-konsulterna. Jag tänker att där finns det ganska stora skillnader.
Ja men verkligen, och det är ju en sektor generellt som har haft väldigt, liksom, de har haft en tuff period. Det har varit en svag konjunktur, det har varit låg tillväxt generellt. Som den här grafen illustrerar, vi ser till och med att det är ganska många som har negativ tillväxt. Och det är ganska spritt här, men Devport å andra sidan, negativ tillväxt. Mycket mot automotive som har påverkats. Det har varit en pressad sektor, man har inte gjort några liksom, IT-investeringar eller liknande. Tittar vi åt höger så ser vi Softronic som har liksom stabila kunder, mycket mot offentlig sektor. De har inte påverkats i så hög grad. Arribatech som också sitter mycket med liksom ERP-affärssystem, sitter också djupt rotade liksom i kundernas verksamhet och har en hel del licenser också, inte säljer inte bara timmar. Så här tror jag verkligen också att det kommer bli liksom en selektiv återhämtning bland de här bolagen. Man pratar ibland också om IT-konsulterna som lite en barometer för svensk konjunktur i övrigt. Vad går det att dra för slutsatser kring liksom den bredare konjunkturen när man kollar på lite svagare tillväxt då kanske för de här bolagen? Nej, men det är självklart att det påverkar i allra högsta grad. Om vi ser att det är bolag brett över alla sektorer som drar in på investeringar, då är det ofta konsulterna som först ryker. Och det är klart att det påverkar tillväxten generellt för Sverige om vi tittar domestikt. Vi ser även fastighetsbolag påverkas med på kontorsfastigheter. Det har ju påverkats också. Vi har sett många som har downsizat. Så att jag skulle säga att man pratar ju alltid om att SKF är någon form av liksom indikator. Man kan nästan säga att IT-konsulterna i någon mening också kan vara det för konjunkturen. Det jag tycker är spännande också med IT-konsulterna är ju att tidigare så satt man ju och liksom anställde för att det var så svårt att hitta personal, och så satt man gärna med personalen för att man inte... Och nu så blir det ju tvärtom, att man istället bara behöver kapa för att man behöver få någon typ av lönsamhet. Ja, man har jobbat väldigt hårt med headcounten och vi har en graf som illustrerar huruvida lönsamma de här IT-konsultbolagen är, men majoriteten av dem är ebitda lönsamma, som den här grafen illustrerar. Och vi ser att de flesta har omkring eller över 7% i ebitda marginal, och det har ökat ganska kraftigt de senaste 2 kvartalen när det bara var 30% eller 60%. Men precis som du är inne på, någonstans kommer vi också till en gräns där att de här liksom kostnadsbesparingarna kan bära frukt, och när sen väl konjunkturen vänder och man börjar få in lite affärer, då kommer man sitta på ett kapacitetsproblem istället. Det vill säga man har inte några konsulter som kan gå ut och leverera, och då tappar man momentum därifrån. Och dra skiljelinjer mot den tiden, men då fanns det ändå en tillväxt där. Det finns det inte idag. Och därför har man ju tvungna att göra som man gör för att liksom ens klara av affären. Också att investerarna har varit så otroligt lönsamhetsorienterade. Det enda man har tittat på som investerare, då har bolagen känt också att det är någonting vi måste jobba med. Men jag tror verkligen det är inne på Nicky, att det kan bli lite, det kommer ta tid för dem att få den här tillväxten om man har ett kapacitetsproblem. Mm. Men då, vi har en jättestark omvärld. Vi har aktier som pressas. Ganska mycket stockpicking där man kan hitta bra grejer billigt. Hur ska vi göra idag? Ja, men sitter man som privatinvesterare så är det nog fördelaktigt att sitta på lite torrt krut. Så att man kan hitta de här köplägen. Som jag nämnde i bland annat liksom SAS-bolagen, så tycker jag att det är mer aktiekursernas press än fundamenta. Så där kan man nog hitta några spännande case. Och såklart att vi pratar mycket om, och kanske ett tråkigt scenario, men vi pratar om att räntan ska höjas. Det är klart att ska man då äga bank, ja det är väl ett troligt scenario att det kanske kan vara en bra grej. Men vi på Redeye som är lite mer småbolagsorienterade tycker väl att det är roligare att titta kanske bland de här SAS-bolagen som ändå kan sticka ut där ute. Jag tycker också något som är intressant att tänka på är liksom hur svenskarna agerar i det här läget. Vi ser ju just nu rekordstora utflöden från amerikanska fonder till exempel. Vad är det som, hur kan man tänka där, Maria? Alltså, det har ju varit stora utflöden från då, alltså när det gäller svensk fondstatistik ur amerikanska aktiefonder. Och så har man i alla fall börjat köpa lite mera, eller man har köpt lite mer svenskt. Inte kanske riktigt småbolagsfonder, där har det ju fortsatt liksom varit utflöden. Men här tror jag, och jag håller med dig, här man ska nog inte glömma bort småbolagen här. Sen kan det vara så att man kanske inte vill vara absolut allra först på bollen. Man kanske vill se något
någon lite fiskkrok. Men i den här röran som har varit de senaste 4 veckorna, då kan man säga att det är inte småbolagen har inte gått sämre än stora bolag. Antingen så är det liksom början på något, på något gott för småbolagen, eller så handlar det mer om att det är klart att det är mycket enklare att sälja det som är mest likvitt. Och då pratar vi ju liksom om de största bolagen på börsen. Så kan det vara. Ibland när folk bara ska ta ner risk så är det ju de som åker ut. Är det rätt att sälja i USA? Vi har ju med oss graf också om att amerikanska aktier är relativt billiga just nu. Eller? Ja, precis. Men så här, man kan ju säga att de som har sålt, de har ju inte gjort det på grund av någon slags värdering, skulle jag säga. När vi tittar på vår liksom, värderingsmodell här för amerikanska aktier jämfört med andra aktier då på utvecklade marknader, så kan man säga att amerikanska aktier har inte varit så här billiga relativt typ europeiska då på flera år. Så att det är inte ett värderingsargument. Sen kan det finnas många andra argument varför man vill liksom, sälja amerikanska aktier. Det kan kanske vara mer... Liksom, ja, för hur mycket spelar det psykologiska in här, tror ni? Jättemycket, gissar jag. Ja, sen finns det ju en valutadimension att förhålla sig till också. Men det var inte jätteroligt att äga amerikanska aktier under föregående år. Nej, precis. Och nu någonstans har väl det i alla fall stabiliserats förhållandet mellan kronan och dollarn. Så nu kanske man snarare kan få en positiv valutaeffekt. Det fick man ju en ganska kraftig negativ sådan förra året. Så av den anledningen, eller den aspekten, så kanske man också ska titta lite over there. Precis, och jag tror att tittar man nu bara de senaste veckorna, då ser man ju som svensk placerare att valutan är ett väldigt bra skydd. Eftersom dollarn har stärkts under den senaste tiden. För första gången på ett tag, får man För första gången på ett tag, absolut. Och jag vet inte, nu är inte jag helt uppsjungen här, men på morgonen i alla fall såg det inte riktigt ut som att dollarn fortsatte att stärkas, trots att oljan fortsatte uppåt och att räntorna fortsatte uppåt. Så det, ja. 9,43 står den i nu. Ja, exakt. Eller mot kronan. Mot kronan. Ja. Mm. Nej, men alltså frågan så här, allokeringschef, men vi jobbar ju så mycket med liksom diversifiering, så det här, jag tycker den senaste tiden vittnar ju också om att det är väldigt, väldigt svårt, och det är väldigt bra att ha olika valutor i en portfölj, det är bra att ha olika aktiemarknader, det är bra att ha liksom olika typer av tillgångar. För en svensk privatsparare så handlar ju oftast det om olika aktiemarknader och olika liksom, kanske om man vill ha en del ränteplaceringar då, och kanske krediter. Just för tillfället så är det ju ingenting direkt som har varit en krockkudde förutom just dollarn. Nej, och småbolagen har ju varit pressade utflöden tidigare, så det kanske är också en anledning till att de har gått bättre nu relativt de stora bolagen, för det var det som pressade värderingar. Men jag tycker någonstans att vi pratar mycket om så, det ska vara småbolagens år och så vidare, och så har det aldrig blivit så på grund av olika anledningar och så, men känslan är väl ändå någonstans att det är väl där man kanske ska titta lite nu, givet värderingarna. Och om svenskarna fortsätter sälja i USA och det kommer rekordstora inflöden, så kanske det gynnar småbolagen på sikt, eller? Ja, absolut, tveklöst så. Mycket spännande. Jag noterar att Stockholmsbörsen fortsätter att surna till. Ner ungefär 1,5%. Tar hem lite risk inför helgen. Terminerna för Wall Street pekar också ner ungefär 0,5% inför öppning. Tusen tack för idag, Maria och Robin. Och tusen tack också till alla tittare. Snart är det helg. Jag hoppas att ni får en fin sådan, och så ses vi på måndag igen. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.